Varje år skickar Kulturrådet ut 800 litteraturstödda böcker till biblioteken i Sverige. Vilka böcker som får litteraturstöd bestäms av experter utifrån en rad olika kriterier. Och stödet finns för att alla ska ha tillgång till en stor mängd böcker av hög kvalitet. Garanterat bra böcker. Bibliotekens läsfrämjande arbete är viktigt för att böckerna ska hitta sina läsare i hela landet. Så här arbetar Arvika bibliotek. Det roligaste med mitt jobb som bibliotekarie är att få jobba med litteratur, böcker och träffa människor. Malin, lådan har kommit. Tidigare i år så annonserade Kulturrådet att man kunde söka pengar till läsfrämjande insatser kring de litteraturstödda böckerna. Vi skickade då in en ansökan och vi fick beviljat bidrag och så fick vi också den här hyllan med. Kolla vilken härlig färg. Ja, vad fin. Sniglar och snäckor. Lådan från Kulturrådet kommer varannan månad. Det är ju alltid spännande när den där lådan kommer och se vad som är i. Hyllor med garanterat bra böcker finns idag på närmare 200 bibliotek runt om i landet. De flesta litteraturstödda titlar finns också som talböcker via appen Legimus. Vi ville få ut de litteraturstödda böckerna till de som inte har möjlighet att komma till biblioteket. Vi har en stor kommun till ytan. Det är 9 mil från söder till norr. Och därför tänkte vi att vi ville få ut dem på bygdegårdar, lanthandlar. Vår tanke är att skicka ut hyllan på turné så att den når nya läsare. Hej, hej. Hej, hej. Oj, vad mycket det har lånats. Några stycken frågar mig exempel om det varit, ska ni våga sälja böcker och sånt? Men jag sa nej, ni får denna bok här och jag tyckte det gått jättebra. Så bra, då tar jag hyllan. Ska den stå här? Wow, vilken plats alltså. Vad fint. Den här hyllan ska ju stå här på lanthandel i en månad. För det är vår tanke att man ska hinna läsa en bok och lämna tillbaka den på hyllan också då. När man har läst färdigt boken så kan man lämna tillbaka den på hyllan eller så kan man lämna den på stadsbiblioteket eller på bokbussen. Hej! Hej! Har du sett den här hyllan förut? Nej. Nej? Här kan du låna garanterat bra böcker. Ja, men ha det bra då hyllan så ses vi om en månad när vi kommer och hämtar dig.